All on fire, Mike. Hej och välkomna till Fire Mike testar. Idag har jag tänkt att öppna det här paketet. Voilà, det här. Det är inte mycket, men det kan vara välment. Vi får se vad som döljer sig bakom den vita plasten. Vad har vi här? Ja, jag kommer in. En kopp. En grön kopp. Nej, det var inte allt. Nu ser jag vad det är också. Men det gör inte det i. Eller gör ni det? Det är... den här. Jag visar när jag får loss den jäveln. Ja, men hallå! Det var svårt för oss. Det är en sån elastisk binda. Och som själv binder för sig själv, alltså den fastnar. Man behöver inte... ja, massa clips och grejer. Utan det stöd som mot armen kan man veva runt denna och så får man ett skitbra stöd på det. De är skitbra. Helt klart 10 av 10 på den här. Har ni ingen, köp hem en. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Tjingling!